De är iväg i Tommy Gustafsson Memorial British Trophy Juvenile. Mycket tappstart från 13 Amazon, långsam ut 14 Galveston, 6 Seasnake, ganska sen ut 9 Queens Legend, när ett Loretta snabb ut ihop med 5 Kisotta Ken. Bra start från 7 Brute Force, 10 Forward Fun, 15 Hilo ute i spåren har också kommit iväg riktigt bra. 12 Chamyl är fint med ihop med 4 Appellino som finns invändigt om denne. Bakom dessa nummer 3 Chelsea Morning som utvändigt av sig får 14 Galveston. Första 400 hela på 23 och 16. Första 200 på 12,5. 600 meter kvar till mål. Längre bak i fältet då 6 Seasnake. Långt bak men 5 Kiss har just nu ledningen för 9 Ken. Där, eller nummer 8 Ken, nummer 1 Loretta fint med där bakom. Till attack 12 Chamyl, 10 Forward Fun mellan hästar. Det är också nummer 2 Chelsea Morning, 7 Brute Force, en aning svårt. 13 Amazoner avhäng, 9 Queens Legend långt ut. Den andra på 26,1. Där fram är det 5 Kiss, nummer 8 Ken gör ett försök ihop med 1 Loretta. Så kommer då 4 Appellino och 12 Chamyl i spåren. 2 Chelsea Morning kan inte. 5 Kiss ser ut att ha det här under kontroll. Här kommer 4 Appellino, 5 Kiss, 4 Appellino, 5 Kiss. Elion Chavez i sadeln, Bent Olsen tränar. Nummer 5 Kiss som vinner för 4 Appellino. Så är det väl hårt om tredje, vi återkommer där.